ikväll pussade din tröja och pensionerade ditt nummer. Säkert en overklig känsla, och jag vet att du på ditt sedvanligt ödmjuka sätt undrar vad du har gjort för att förtjäna detta. Men jag ska förklara det för dig. Vi hissar din tröja för det ledarskap som du har visat genom alla år. Och för hur du alltid var en fantastisk förebild för alla spelare som kom hit. För sättet du visade och lärde på organisationen var riktigt bra karaktär. När man idag i Hockeysverige pratar om att det är jobbigt att möta Växjö Lakers och hur Växjö Lakers aldrig ger upp, då är det det man pratar om. Väldigt många har varit delaktiga i framgången, men jag vet att ingenting hade varit möjligt utan er stöd. Och med er så menar jag alla här inne, speciellt ni på Västra Stå.